Var ligger landet där man böjer bananerna? Ja, är det samma land där de bor, indianerna? Jag sitter här själv, funderar lite grann. Jag saknar min bror, han som allting kan. För jag vill ju veta hur saker och ting går till. Ja, om jag vore lika smart som han. Ja, var ligger landet där man böjer bananerna? Är det samma land där de bor, indianerna? Eller är Tarzan svingar i lianerna? Var ligger landet där man böjer bananerna? Allting som växer, det dras mot ljuset, som ger det näring och tinar upp av fruset. Bananen den växer i klasar i träd, hungrar efter solen, det gör det med. Ja, den sträcker sig upp emot himmelens fröjd. Är det svar du får, jag hoppas du är nöjd. Bananen dras mot ljuset, det är därför den är böjd. Hängde ni med? Var ligger landet där man böjer bananerna? Är det samma land där de bor, indianerna? Eller är Tarzan svingar i lianerna? Ja, var ligger landet där man böjer bananerna? Tänk om bananen